Hej, trevligt att ses igen. Så vi ska ha den här. Föreläsningen nummer 10. Nu under tiden så har ni haft föreläsningarna 7, 8 och 9 av Jonas. Och ni är säkert ganska väl sysselsatta med labb 2. Och därför har vi nu en föreläsning som är lite mindre krävande på det sättet att det här är inte någonting som vi ska fråga om i tentan, utan det är mera i stilen av allmänbildning, men också att förbereda oss för labb 3 lite grann. Men det kommer vi att göra med mera detalj nästa gång. Så vi ska tala om artificiell intelligens och maskininlärning. Jag ska dock börja med en sammanfattning av Python som vi har lärt oss hittills, eftersom vi har nu lärt oss ungefär så mycket Python som i termer av syntax som vi kommer att behöva i allmänhet. Men sen så ska vi gå till ämnet som är artificiell intelligens, titta på dess mål, visioner, olika skolor, metoder och problem. En väldigt så där fågelperspektiv först. Sen fokuserar vi på maskininlärning och de viktigaste metoderna och problemen och vad Pythons roll där är. Eftersom Python är numera, man skulle kanske säga, det populäraste språket med vilket man gör AI och maskininlärning. Sen ska vi titta på lite mer detalj, inklusive kod, på två algoritmer. En för spamfiltering och en annan för linjär regression som är i och för sig förberedelse för labb 3. Sen pratar vi lite grann om utvärdering av AI. Så Python som vi lärt oss i vanlig ordning så har vi en grammatik som fortfarande får plats på en sida. Och det som är nytt här i svaret så det är någonting som har med först och främst klasser att göra. Så definitioner för klasser som startar ett nytt block där man kan ha andra statements som funktionsdefinitioner och annat. Sen har vi någonting som förekommer i testfilerna, nämligen assert, där man testar något villkor och sen om villkoret inte är sant så då avbryts programmet. Sen någonting som vi bara inte har nämnt i grammatikerna hittills är importsatser, så deras syntax finns också här nu. Men inget mer om detta. Nu bara att övertuga oss att vi har lärt oss så här mycket Python och vi kan egentligen göra allting vi vill med det här. Det finns lite mer i syntaxen för Python som kan vara behändigt, men att man kan klara sig mycket långt med det här redan. Så, vad är artificiell intelligens? Och det är ju en stor fråga. Man kan svara på olika sätt, men ett sätt att tänka på det är att artificiell intelligens är en del av det som man kan göra med en dator, alltså det som är beräkningsbart, vad datorn kan göra. Och sen har vi hittills fokuserat med problem som har känd algoritmisk lösning. Så börjar med matematiska former och beräkningar så man vet det exakta svaret och kan räkna fram det. Och det är mest det som vi har sysslat med hittills. Så vi har bara studerat problem som har känd algoritmisk lösning. Men sen finns det förstås många andra problem som
inte har känt algoritmisk lösning. Och en del av dessa är artificiell intelligens, som man säger ofta att någonting är AI så länge det inte finns någon känd lösning, och sen när man hittar en lösning så är det inte längre AI. Så det finns exempel på detta som jag ska ta lite senare. Så det finns också sådana här problem som inte räknas som AI. Men inom AI så då finns det både regelbaserade metoder, man kallar dem också för symboliska metoder, att man faktiskt har liksom ett vanligt program som räknar ur någonting fast på ett approximativt sätt, så att det blir lite osäkert. Men man kanske till exempel vill simulera sättet på vilket en människa tänker och löser ett problem, även om man inte har en exakt lösning. Och sen det som är dominerande sedan ett par decennier nu är statistik och maskininlärning, där man inte försöker så mycket skapa detaljerade regler och program, utan man tar in data och analyserar detta och bygger en modell som sen ska göra jobbet. Och vi ska fokusera med de här metoderna idag. Så utan känd algoritmisk lösning så man försöker som sagt hitta en approximation eller göra någonting ungefär med en ungefärlig lösning. Och där finns det, beroende på problemets natur och tillämpningen, så kan det vara tillräckligt att vara rätt i flesta fall eller tillräckligt ofta. Ibland är detta över 99%, ibland är det om man får lite mer ofta än slumpen, så det är det bästa man kan nå. Och det är vanligt på den här branschen med tävlingar, så att man hittar bättre och bättre lösningar. Så att man till exempel, lösningen är rätt oftare än innan. Det finns också fall där man använder AI eller maskininlärning, även om det finns en algoritmisk lösning, men den algoritmiska lösningen är för dyr, kräver för mycket jobb eller för mycket datorresurser. Så det har blivit lite grann som ett paradigm i informationsteknik, att man använder maskininlärning även för saker där det inte skulle behövas. Och ibland finns det fördelar, ibland så kanske man gör det bara som ett experiment, så hur långt kan man komma utan att tänka ut de exakta reglerna. Så typiska problem: känna igen människors ansikten eller vägmärken för självkörande bilar till exempel, eller för siffror, det som är det vanligaste exemplet som man börjar med, som man har handskrivna siffror, och sen så försöker man med maskininlärning lista ut för en ny siffra vad det betyder, om det är en 7 eller en 8 eller en 5. Vi ska inte tala om det idag, men vi ska titta på hur man filtrerar spam från önskat e-mail. Så det kommer att vara ett av våra exempel. Sen finns det hur mycket som helst annat, så översätta från svenska till kinesiska eller engelska, eller ja, till exempel Google Translate har ungefär 100 språk som de översätter mellan på det här sättet. Sen rekommendera böcker eller filmer eller partners eller skor eller vad det nu är på sociala medier och e-handel. Så det är en väldigt stor bransch inom det här. Och vi har till exempel redan tittat på en approach till detta som var det här kosinuslikheten mellan dokument som, eller vad som helst som är numerisk data som man kan använda som ett sätt att hitta saker som är någorlunda lika de saker som till exempel användaren har webbsurfat till tidigare eller köpt. Sen finns det som
det är sådana här problem som inte är AI traditionellt, men de saknar algoritmisk lösning och AI-teknik har börjat användas mer eller mindre experimentellt eller också ibland som state of the art. Så väderprognoser är en sådan, ett sådant exempel. Så det är så komplext att man måste approximera det på något sätt. Och sen nyligen så kunde man läsa att det här trekropparsproblemet i fysiken som inte har någon algoritmisk lösning, så det finns bra lösning med neurala nätverk som är en maskininlärningsteknik. Sen till sist måste man också tänka på själva ambitionerna, så det finns så kallat stark eller och svag AI. Och det som ofta man ofta hittar i media är stark AI, som där tanken är att man på något sätt skapar en virtuell människa eller en superintelligens som agerar på alla sätt som en människa och kanske ännu bättre. Så dit hör sådana begrepp som Turing-test. Så återigen denna Turing som vi har nämnt två gånger innan med Turing-maskiner som också är en Turing fullständighet eller completeness. Så han tänkte inte bara på den här algoritmiska maskinen, men hur en maskin kan göras bli så intelligent att den inte kan skiljas från en människa. Och Turing-testet är en sån här hur ska man säga, experiment som man kan göra och som har varit mycket omdiskuterat, om det verkligen kan identifiera intelligens eller om det är något annat. Och sen, så det här är ett gediget begrepp. Sen finns det lite mer spekulativt så kallat teknologisk singularitet, som är den här tänkta tidpunkten där AI blir mer intelligent än människan. Vissa ser det som ett hot och vissa ser det som ett fascinerande framtidslöfte. Det här är ju mest ett fält för science fiction och kan man säga att det skulle finnas eller ens vara möjligt att skapa en stark AI. Det är också en filosofisk fråga, vilket inte betyder att det är någonting flummigt, utan att det behövs begreppsanalys för att lista ut vad vi egentligen menar med intelligens, till exempel. Och sen mycket spekulationer i media förstås. Men det som vi kommer att göra här är det som är motsatsen till det här svag AI. Så det består av att man löser problem med datorn som så att säga kräver intelligens och saknar känd algoritmisk lösning. Som är sådana typiska saker som människan kan göra, men vi kan inte programmera datorn att göra det. Så teorembevisning i formell matematik eller logik, så det var länge betraktat som AI. Men numera så kan man kanske säga att det inte längre klassas som AI, eftersom det finns väldigt välkända algoritmer för det. Schack är också ett spel som man tänker, det är ju en av de högsta nivåerna av intelligens hos människan att spela bra schack. Och där har vi maskiner som är bättre, ja, på många avseenden bättre vinner mot människan. Samma med spelet Go. Så det på något sätt börjar flyttas från AI till redan lösta problem. Men sen finns det ett sådana som är också svag AI, men där man inte har kommit så nära lösning, alltså fullständig lösning, som igenkänning av bilder, ansikten, vägmärken och så vidare. Eller språkanalys, översättning eller rekommendationerna. Så det finns mycket forskning och teknologi kring detta och delvis med stor kommersiell potential och också inflytande i våran vardag.
Så vi ska titta på några svaga AI-problem här. Och att vi ser att det saknar känd algoritmisk lösning, så det betyder att vi har ingen exakt, vi känner inget exakt program som kan på ett fullständigt sätt lösa problemet, men vi har algoritmer på ett annat sätt som kan approximera lösningen. Sen en bra bild från min kollega Ivica Zrnkovits om det här att AI med all den här hypen som finns kring det, så egentligen är en toppen av ett isberg där det finns så mycket annat data och datorteknik som ligger under, som möjliggör att vi har det här. Till exempel att AI nu har blivit så populärt och inflytelserik, så det beror på att vi har, att man i datorteknik har lyckats skapa så bra maskiner att de klarar av att hantera till exempel miljarder av datapunkter effektivt. Och det finns andra saker också som finns där, ja, som möjliggör AI. En annan sak som han Ivica nämnde här var att AI också är lite problematiskt så i system där man är van vid att man annars har modulära komponenter som gör väldigt exakt några saker, men att man sen lägger in ett AI-komponent, så det är en utmaning för mjukvaruteknik att definiera på ett bra sätt hur den kommunicerar med de övriga komponenterna i systemet. Och speciellt eftersom de här komponenterna är ofta beroende på så kallat träningsdata, vi kommer till det, så blir den här datan en del av det här systemet på ett sätt som inte finns i vanlig mjukvaruteknik. Ja, det här är, sliden är ett par år gammal, så man har säkert gjort stora framsteg i det här redan nu eftersom det här är så viktigt. Så vi ska fokusera oss på två algoritmer som kan användas i AI-system och implementera dem i Python. Och det här kommer att vara bakgrund för Lab 3. Men jag vill varna er, och kommer att göra det några gånger till, att vi visar naiv kod som är så enkel som möjligt, och det är alltså inte optimerat på något sätt. Ni kan experimentera senare i QA-sessionerna om man kan skala upp det till tillämpningar. Sen en stor begränsning är också att jag har försökt undvika all magi här i termer av att jag skulle ha sådana här avancerade bibliotek som används, utan jag har skrivit allting från grunden med Vanilla Python, så att man är redo att förstå den här koden från vad vi har lärt oss hittills på kursen. Så det är fördelen också med koden, att den är begriplig utifrån det vi hittills lärt oss. Men det är ganska vanligt att om man letar efter ett sådant AI-kod på nätet, så är den mer avancerad och kanske inte så omedelbart begripligt. Så maskininlärning då, en så viktig AI-teknik att det finns ofta likhetstecken mellan maskininlärning och artificiell intelligens, men jag skulle inte gå så långt, men det är det mest prominenta nu för tiden i alla fall. Så typiska problem, alltså problem som sen också saknar algoritmisk lösning. Så klassificering, man delar in data i två eller fler klasser, och ett exempel är att man vill avgöra om ett mejl är skräppost eller inte, alltså så kallat spamfilter. Och det har vi alla erfarenhet från. Och det lustiga här är att en användare kan nästan omedelbart känna igen om något
mejlet skrev, men att formulera exakt varför. Så det visar sig vara svårare. Det andra problemet som jag ska prata om är regression, så, som där målet är helt enkelt att prediktera värdet av en variabel baserat på tidigare data. Med andra ord, att man har ett antal datapunkter och sen ska man konstruera en kontinuerlig funktion som förenar de här datapunkterna på det bästa sättet. Och exempel, man har data om livslängd i förväntat livslängd i funktion av längden på utbildning. Och där har man datapunkter och sen vill man använda det för att prediktera någons förväntade livslängd när man vet hens utbildning. Så det är ett annat exempel som vi kommer att prata om, som också sen blir ämnet för lab 3. Klustring är en tredje sån där typiskt problem. Vi ska inte prata mer om det, men det består av att man hittar grupperingar av data med gemensamma egenskaper. Till exempel hitta communities inom sociala nätverk. Alltså till exempel likatänkande, grupper av likatänkande människor eller människor med lika intressen. Så klassificering, och nu har jag ganska djärvt lånat bilder från olika websites där jag ger referensen alltid och hoppas att jag inte att det här inte är emot någon copyright, men det här är en bra bild av vad klassificering handlar om, att man har här gröna trianglar och blå bollar, och sen så kan man dra en linje som gör skillnaden mellan dem. Så det här är till exempel att de blå är spam och de gröna är icke-spam. Och att man kan hitta såna här begränsande kriterier från när man tittar på data. Regression, den här bilden har jag visat redan innan, så det är lab 3-bilden där man har datapunkter och sen vill man kombinera dem med en rak linje som är så bra som möjligt, så att det här felet, alltså fel, alltså det brukar inte vara så att alla de här punkterna ligger precis vid linjen, men att de ska genomsnittligt lika så nära som möjligt, så det är målet här. Och klustring, så här har man till exempel, man ser att det finns de här gula och blå och röda i varsin grupp sitter närmare varandra än andra. Och det här ska vi alltså inte prata något mer om. Sen en annan, så det här var tre stora klasser av maskininlärningsproblem. Sen finns det också en annan terminologi som har att göra med metoden eller typer av maskininlärning. Så övervakat, supervised eller oövervakat, unsupervised. Och i övervakat lärande så det är baserat på data som där man redan har facit för den här datan. Till exempel ett spamfilter är baserat på att någon har markerat en massa mejl som spam eller icke-spam. Och sen använder man det här för att så att säga träna den här maskininlärningssystemet som vi kommer att visa om en stund. Så det här är kanske det viktigaste och mest mångsidiga typen av maskininlärning. Oövervakat lärande är någonting där man bara har data och inga fördefinierade klasser eller
labels eller något, utan maskinen ska hitta de där strukturerna. Till exempel i clustering så kan man tänka sig att man tittar på närhet eller något sådant. Det finns kanske lite för mycket hype kring det här oövervakat, eftersom man har den här stark AI-tanken att det här programmet ska lära sig själv utan att vara undervisat på något sätt. Och det finns gränser för när det här är möjligt, men också har man lite grann den här övertron i att resultaten blir gratis, eftersom man inte till exempel behöver markera datan på något sätt. Men i båda de där teknikerna så finns det faktiskt mycket jobb bakom alla framgångsrika experiment, med att man preparerar datan och strukturerar den på något sätt. Så till exempel i de flesta algoritmerna så måste man omvandla datan till heltal eller fluttal. Och det är inte alls trivialt hur man gör det för datan som inte redan är numeriskt. Och som ett tips, så, och det här är i anknytning till lab 1, att till exempel att omvandla texter till en sådan data, så den metod som vi hade i lab 1 så var egentligen en av de viktigaste metoderna att omvandla text till data, är att skapa en vektor där varje ord mappas till sin sitt antal förekomster i dokumentet. Men det är alltså inte så att den här metoden eller någon av metoderna ger resultat helt gratis. Annars skulle vi snart vara arbetslösa som programmerare, som ibland påstås. Så vad är Pythons roll här? Så det finns traditionella AI-språk, speciellt Lisp och Prolog, som användes på 70-talet, på 80-talet. Och där designen gjorde att det var enkelt att uttrycka regler på hög nivå, till exempel logiska formler och logiska regler. Men sen när statistiska metoder tog över så har man mest använt imperativa och objektorienterade språk som kan göra tunga matematiska beräkningar effektivt. Och Python har de senaste 20 åren kanske kommit väldigt starkt in där. Så, och numera kan man säga det mest, ja, på något sätt det mest kända AI-språket, även om Python kan användas till så mycket annat också. Och på något teoretiskt perspektiv så är det här inte så viktigt, den här frågan, eftersom alla de här språken, Lisp, Prolog, Scheme, Java, Python, är Turing-kompletta, så man kan göra vad som helst i alla av dem. Men det är en fråga av tradition så hur, och utbildning, så hur man introducerar nya programmerare till ämnet och tillgängliga resurser, vilka bibliotek och annat som finns. Och sen också implementeringar, att det finns till exempel effektiva sätt att beräkna med numeriska algoritmer. Så vad Python erbjuder, så det första är att det är ett enkelt språk att lära sig, så att man kan utbilda data scientists, eller ja, datavetare, det är inget bra svensk översättning, men i alla fall. Så och programmera, så det är ganska, man kommer ganska snabbt till en nivå där man kan programmera och använda till exempel sin domänexpertis i ett annat ämne som medicin eller ekonomi eller något. Och sen bygga de här systemen. Så det är också en del av poängen med den här kursen, att vi har studenter med många olika bakgrunder, och man kan komma in i programmeringen och
och sen så göra någonting nyttigt med den. Och mycket på grund av detta så har Python fått massiv användning i AI-industrin, till exempel Google och Facebook. Och det har skapats stora programbibliotek och verktyg. Två av dem som vi ska använda i lab 3 är NumPy med numeriska algoritmer och Matplotlib, visualisering av funktioner och data. Vi har redan använt den i exempel tidigare. Sen ett viktigt bibliotek som vi inte kommer att använda här, men ska nämnas, är Pandas för konstruktion och manipulering av datamängder. Sen någonting som ska nämnas är TensorFlow, som är mycket populärt för implementering av en viss typ av maskininlärning, nämligen neurala nätverk. Och som också är, om ni läser Googles AI crash course, som jag ger länkar till senare, så där används TensorFlow i övningarna. Och Facebook har ett alternativ, heter PyTorch, och den påstås vara lite lättare att använda, men jag säger den är också mycket populär och effektiv. Så bara några exempel på standardverktyg i Python som är, ja, liksom det, den här populariteten ackumuleras genom att man skapar nya resurser och sen kan få nya användare. Men nu slutligen så kommer vi till en algoritm för spamfiltrering. Och här följer jag en inflytelserik artikel, A Plan for Spam av Paul Graham. Så det påstås ofta att den största delen av e-mail i världen är skräp. Alltså vi som använder e-mail i olika sorters tjänster och klienter, så vi ser inte så mycket spam nu längre, men när vi tittar på vår spam-katalog så där finns det mycket av sådant. Och vi brukar känna igen det omedelbart. Alltså, ja, jag tror inte att vi ens, om vi råkar få spam som har passerat filtret, så behöver vi inte ens titta på det. Det räcker att titta på den här titeln. Men hur kommer det sig att vi kan känna igen det på omedelbart? Så det här är någonting omedvetet, så det är svårt att formulera som explicita regler. Och de första spamfiltren försökte göra det på det sättet. De sa till exempel att om allting är i stora bokstäver så det är spam. Eller om, ja, speciellt om man hade svarta och vita listor av ord, alltså som om vissa ord som förekommer, så då är det här spam. Men de brukade inte vara så exakta. Och när man tittar lite närmare så finns det en statistisk förklaring. Så man har det här typiska spamord, men sen finns det också typiska ord som inte förekommer i spam, till exempel ord från din bransch av studier eller arbete. Och på något sätt är det här som ligger bakom intuitionen om vad som är spam och vad som är inte. Och vi resonerar på ett omedvetet sätt, men när man gör en statistisk analys av datan så kan vi hitta sätt att automatiskt klassificera det här. Och den formaliseringen är ett exempel av bayesiansk klassificering, som är en gammal teknik i matematisk statistik. Och det är det som Paul Graham talar om. En intressant bakgrund med Paul Graham är att han
var en sån där Lisp-entusiast och pionjär. Har också skrivit böcker om Lisp och användning kommersiellt, så han blev också rik med e-handel skapande företag som använde Lisp. Och alltså han var riktig mästare i funktionell programmering då. Och sen sålde han företaget och skapade en sån här startup-inkubator som heter Y Combinator i Kalifornien. Så han har skrivit mycket om allt möjligt kring programmering. Så han skulle då på ett naturligt sätt listas som någon inom det här Lisp-traditionen av regelbaserat AI. Men han fick den här insikten att just det här problemet är ett sådant där det är bäst att använda statistiska metoder. Och det var hans användning av Bayesiansk klassificering som blev väldigt inflytelserik här. Så vi ska göra det här på ett sätt som är lite förenklat från vad Paul Graham sa. Jag ska också ge hänvisning till kod som är mera exakt i hans. Men vi ska använda begrepp som kommer från, alltså jag gjorde en lång studie i var man har de bästa och enklaste förklaringarna, och det var den här Elements of AI-kursen, online-kursen som är mycket populär, som ursprungligen skapats i universitetet i Helsingfors i Finland, och jag ska ge länkar till den. Men så den här sättet på vilket vi löser det här problemet, så det kommer från den, men sen använder på, ja, implementerar Paul Grahams idéer i stort sett. Så vi börjar med att vi har samlat in spam och icke-spam. Så när jag får post så, ja, det brukade vara populärt att man själv tryckte på en knapp som sa att den här posten är spam. Och på det här sättet kan man också träna sin egen spamfilter. Okej. Okay. Så då har vi två stora textmassor. En med spam-mail och en med icke-spam. Och sen räknar vi förekomsten av orden i spam och av orden i icke-spam. Så vi gör den här analysen som vi gjorde i lab 1. Frekvenstabellen av orden. Så låt oss säga att vi har nu 100 000 tokens i varje kategori. Och låt oss säga att ordet billion, som är till exempel en sån här spam-ord där man lovar billion dollars för någon, att den förekommer 500 gånger i spam. Ja, det här är bara en sån där grov, ja, påhitt. Men bara 20 gånger icke-spam, så kanske är den här proportionen någorlunda korrekt. Men i alla fall, så sannolikheten av billion, alltså att man, sannolikheten i meningen att vi tar ett slumpmässigt token från det här spam-texten, så att ordet är billion, så det är 0,005 i spam, men 25 gånger mindre vanligt i icke-spam. Så därifrån får vi en sannolikhetskvot som är 25. Alltså ordet billion är 25 gånger vanligare i spam än i icke-spam. Så den här kvoten är ett viktigt begrepp. Så förhållandet mellan sannolikheten i spam till sannolikheten i icke-spam. Och man kan säga sådär på grova drag att om kvoten är positiv, om kvoten är större än 1, så då är det mera som ett spamord. Om det är mindre än 1, så det är liksom
inte så mycket av ett spamord. Så ett annat begrepp här, så sannolikhet, jag ska inte säga så mycket om sannolikhet. Så det finns en teori som man ska lära sig, men vi tar några intuitiva exempel här. Så sannolikhet för en krona i myntkastning, om myntet liksom, inte är förfalskat, så det är 1/2, alltså hälften blir kronor. Och ett annat sätt att uttrycka det här är att oddset för en krona är 1 mot 1. Alltså i ett fall för krona så finns det också ett fall för icke-krona eller klave. Och oddset och sannolikheten är relaterade, så om oddset är x:y, så då är sannolikheten x delat med x plus y, eftersom x plus y är den här liksom hela populationen, hela utfallsrummet. Så oddset för att ett spamord är billion är 500 av 100 000 minus 500. Alltså ett annat sätt att uttrycka sannolikheten, att ett ord som man plockar från spam, så 500 gånger blir det billion, och de resten av gångerna är det någonting annat än billion. Så hur hjälper detta? Alltså, vi vet ju sannolikheten att ett spamord är billion, så det är lätt att räkna ut. Men hur vet man att ett mail som har ordet billion är spam, alltså det motsatta? Och där använder vi base-sats, som är grundläggande i sån här statistisk analys. Så här har vi den vanliga formuleringen som man hittar i alla läroböcker. Så man talar om a priori sannolikhet och a posteriori sannolikhet. Alltså a priori betyder att hur sannolikt någonting är i allmänhet, alltså om man inte vet något annat. Så om man tar någon som helst mail, så a priori sannolikheten av att det är spam, så låt oss säga att det är 50%. I verkligheten är det mycket mer, eftersom vissa säger 80% av allt mail som skickas är spam, men i alla fall. Så det här är om man inte vet någonting annat. Men sen a posteriori är när man vet någonting mer, man tittar in i mailet och man ser till exempel att det använder, att det mailet innehåller ordet billion. Så då har vi p a under villkoret b, alltså som är betingad sannolikhet. Alltså det säger att mail som innehåller ordet billion är spam. Och sannolikheten kan beräknas med den här, eller den definieras med den här formeln, att sannolikheten att både mailet både är spam och har ordet billion delat med att det har ordet billion. Och sen base-sats kombinerar de här genom att säga att den här a posteriori sannolikheten att mejlet som innehåller ordet billion är spam är, och nu har vi det här kända att vi har räknat ut sannolikheten av billion i spam, och vi multiplicerar med sannolikheten att någonting är spam delat med sannolikheten att det är icke, att ordet billion förekommer i det. Så nu blir det lättare att beräkna det här, eftersom man har liksom kända storheter här. Så speciellt det här p av b under villkoret a som vi har räknat ut i labb 1 i stort sett.
Och nu den här element som var i kursen, så den här är en annan formulering som gör det ännu smidigare att beräkna det här, är att vi beräknar odds a posteriori genom att multiplicera den här kvoten, alltså förhållandet mellan proportionen mellan sannolikheterna av spam till sannolikheten sannolikheten av ordet i spam mot sannolikheten av ordet i icke-spam, och sen multiplicerar med det här odds a priori som vi kan som kanske är 80-20, men man kan också ha en andra proportion, alltså hur mycket mejl som är spam. Så själva basats är lätt att bevisa när man kommer ihåg att A och B är lika med B och A, men det här är lite knepigare att härleda, men vi kan lämna det för en övning eller en liten studie. Här finns ett bra exempel från Elements of AI-kursen som är bra av två anledningar. Så en anledning är att den är väldigt användbart, och det är så faktiskt base-sats används. Och det andra är att den är lite så där liksom, ointuitiva resultat. Så låt oss säga att 5% av populationen får en sjukdom. Och det finns ett test som kan hitta 80% av den här fallen. Så vissa är sjuka, men de får ändå negativt i testet. 20%. Men sen finns det också falska positiva resultat. Att man får positivt i testet, men man har ingen sjukdom. 10% är sådana. Och nu är quizfrågan: om någon slumpmässig person gör testet och får ett positivt testsvar, så vilken är sannolikheten att personen faktiskt är sjuk? Och jag måste gå direkt till spoilern. Så vi börjar med att ta fram odds a priori, så 5% av populationen får en sjukdom. Det är 5-95, okej. 5% sjuka, 95% inte. Och sen sjukdomfallen alltså har hittats med ett test. Så det här är den här betingade probabiliteten av att någon får positivt i testet om hen är sjuk, så det är 0,8. Och att man får positivt om man inte är sjuk, så det är 0,1. Då kan vi beräkna kvoten, 0,8 delat med 0,1 är 8. Odds a posteriori, så det är 8 gånger 5 till 95, så det är 40-95. Och utifrån detta kan vi räkna ut probabiliteten som är lite under 30%. Så om man får ett positivt testsvar, så det behöver inte mena betyda som, alltså det är inte liksom hela världen, eftersom det är bara 30% sannolikhet att man faktiskt är sjuk. Men det är större sannolikheten att, alltså det här a priori sannolikhet. Så nu tillämpar man precis samma resonemang till spamfiltrering. Så vi kan dela upp det till träningen och tillämpningen. Så träningen, det här är ett exempel av bevakat lärande, supervised learning. Så vi delar upp mejlet till spam och icke-spam. Och en fördel med det här är faktiskt att och det brukade vara så att varje användare gjorde det individuellt, så att man kan verkligen så att säga utifrån sina egna önskemål definiera vad som är spam och vad som är inte. Och sen räknar man ut de relativa frekvenserna av alla ord i båda kategorierna. Alltså relativa frekvenser nu, så vi går från det här absoluta frekvenstabellen från labb 1 genom att dela varje
antal ord med det totala antal ordet i den här textmängden. Och sen så räknar vi ut kvoten för alla ord mellan dess probabilitet i spam och dess probabilitet i not spam. Och när vi tillämpar detta i nytt fall så vi multiplicerar de här kvoterna på alla ord i mejlet för att få fram oddset. Och där vi antar vi att det här prior, alltså a priori, att hälften är spam och hälften är icke-spam. Det här görs också av Paul Graham därför att man vill ge lite bias, alltså förtur för icke-spam så att man inte får för många falska positiva. Så man vill inte av misstag klassificera någonting som spam som inte är spam. Okej, okay? Så vi använder. Och det gör också beräkningarna enklare. Sen konverterar vi det här till sannolikhet om vi vill, men det är kanske mer intuitivt, och sen så säger vi att det är spam om spam-sannolikheten till exempel är större än 90%. Och nu kan vi skriva ett, och det här är absolut minimalt program som jag kunde hitta på som gör den här filtreringen. Så vi skapar först en probabilitetstabell, alltså istället för bara frekvenstabell, så det här är lite när man har redan tokeniserat lista av ord. Och sen bygger man sitt spamfilter utifrån de här två, och jag har lite för övningen skulle gjort det här till en klass av spamfilter där man init-funktionen tar det här spam-orden och not spam-orden som sina argument, och sen bygger man den här probabilitetstabellen för båda, och sen bygger man kvot-tabellen eller ratio, likelihood ratio, samma som kvot för alla ord, vare sig spam eller icke-spam. Och sen när man tillämpar det här till, så då använder man den här formeln som vi hade tidigare för bayesiansk med kvoter. Och returnerar sannolikheten. Så här är några leksaksexempel som jag har räknat ut, och ni kan göra lite mer i QA sessions som ni har tid och vill göra det här. Så jag har en väldigt enkel korpus med spam av 4 ord där billion förekommer 2 gånger, och sen not spam där inte billion förekommer men dollar förekommer. Och sen bygger vi ett spamfilter, och sen så här får vi kvottabellen. Och sen så räknar vi ut spam probability för billion. Så det är, om vi har ett meddelande, alltså det betyder att vi har ett meddelande som består av ordet billion, så det är en mycket större sannolikhet spam. Men om det innehåller ordet salary, så det är i en mycket stor sannolikhet, mycket liten sannolikhet spam. Och dollar är någonting däremellan. Men i den sista sliden så finns det lite tips för hur man kan testa det här med större meddelanden och spam och not spam datamängder. Sen i Grahams uppsats, och det finns också en uppföljare, så det finns olika sätt att förbättra det. Så när jag testade det här så blev det inte alltid så bra resultat som jag skulle ha önskat, men det finns vissa sådana där magiska tal som 2 och 5 och 15 som stoppas här och var, och det är inte så svårt att lista ut var de ska stoppas för att sen få ett bättre beteende. Det finns en artikel
Alltså en enkel Python-implementering av just Grahams förbättringar som jag också var, har samma struktur som min, den här kod här, men lite mer avancerat. Alltså, jag tar också med de här magiska talen och hur de används. Och sen, ja, ni kan titta själva. Sen ett sista ord här om det här i praktiken, så vill man kanske bygga ett hybridsystem som är en kombination av regelbaserat och statistiskt eller maskininlärning. Så jag skulle kanske börja från slutet här, att jag har själv drabbats flera gånger av Chalmers Outlook spamfilter genom att jag har skrivit ett mail till någon och sen fått ett svar, men jag har inte fått något svar, men svaret har hamnat i spam. Och det här tycker jag att vad det än är för ord i något mail, så om det är ett svar på mitt mail där jag, så då borde det inte vara spam, utan det måste vara, när jag skriver ett mail så önskar jag mig ett svar oftast, så det är väldigt dumt att det klassificeras som spam. Och där är det, skulle det vara enkelt att lägga till en liten regel som säger att svar till mina mejl aldrig är spam. Och andra möjliga regler att man har en whitelist, till exempel jag har en lista av mina kontakter eller vänner, och när jag får mejl från dem så de är aldrig spam, vad de nu än säger har som innehåll. På samma sätt så kan jag kanske svartlista några adresser, så det man får mejl från dem så är de alltid spam. Jag vill inte se dem. Så på det sättet får man en så kallad hybridsystem som en kombination av regelbaserat och statistiskt och det här maskininlärningssystemet. Så i praktiken är det ofta så att inte allting är maskininlärning, utan man har sådana där sundhetsgaranterande regler. Exempel 2, linjär regression med gradient descent. Så det här är redan förberedelse för lab 3, så skillnaden är att vi visar här en approximativ metod som heter gradient descent, medan lab 3 introducerar en exakt metod som använder matriser. Och båda de är lite mer avancerat matematiken i matte 3, så vad gäller lab 3 så då kommer vi att förklara den här matematiken från grunden på nästa föreläsning. Här det här descent-metoden som är approximativ och inte exakt, så den kräver viss matematik, partiella derivator. Och vi ska inte gå i detaljer, så jag ska bara visa de där formlerna. Men ni kan läsa mer om det, det finns referenser. Men bara att se den här principen, för att det här linjär regression är ett specialfall på det sättet att det finns en exakt metod som ger den bästa liksom, som på något sätt garanterar att resultatet är det bästa möjliga. Det är inte alltid möjligt att ha det, och då har man approximativa metoder som det här gradient descent, till exempel i neurala nätverk kan sådant användas. Så först och främst jag borde ha upprepat den här bilden här, men jag ska upprepa den här. Så låt oss säga att vi har punkter, och det här kommer från en annan introduktion som är Googles crash course. Så här har vi två exempel på linjär regression med datapunkter. En till vänster och en till höger. Och man har ritat en linje som kombinerar många av de här punkterna. Och sen finns det alltså, det som vanligtvis händer är att vissa punkter ligger utanför den här linjen. Okej. Okay. Så vilken av dem är bäst? Ja, man skulle kunna definiera det här på olika sätt. Så här är det
mera punkter som ligger på linjen, så kanske det här är bättre. Men å andra sidan så, de som är utanför linjen är ganska nära här. Och när man gör det här, med här mean squared error som definieras här, så jag ska lämna den här formeln här och bara förklara hur man resonerar här. Så man summerar kvadraten av skillnaden i u-koordinatet för varje punkt. Så här är skillnaden 1, här också 1, 1, 1, 1. Nej, det finns ingen punkt här. Förlåt, det var... Det skrev på min skärm. Så 4 punkter. Och 1 i kvadrat är 1, så det är 4. Ligger utanför. 4 punkter ligger utanför och det sammanlagda felet är 4. 1 plus 1 plus 1 plus 1. Och det finns 10 punkter sammanlagt. Så den här mean square error blir 4 delat med 10, 0,4. Medan här har vi också 10 punkter. 2 ligger utanför. Men nu är distansen, avståndet är 2. Och 2 kvadrat är 4. Så det blir 4 plus 4, 0,8. Blir mean squared error. Så det är den här som har higher eller högre mean squared error. Så det här är en bättre approximering än den här om man använder mean squared error. Så det är också, ja, det finns alternativa sätt att kanske som skulle ge andra resultat. Här är intuitionen för gradient descent som är lånat från Googles sida, och här skulle jag kanske visa någonting ännu mer intuitivt som är från en annan sida som jag har använt i towardsdatascience.com. Så den här felfunktionen är en kvadratisk funktion i det här fallet, eller i många fall. Så då blir det som en parabel och man ska hitta det minimala felet som är i botten av den här parabeln. Och man börjar någonstans här och sen så försöker man hitta vägen till botten av dalen, så då går man, följer man, man tangenten här och sen kommer man till en viss punkt, så räknar man om detta och sen kommer man hit. Så det är sån där iterativ approximering och det är det som kallas för gradient descent. Och den kan formaliseras med såna här partiella derivator som i sin tur, eftersom det här är en enkel sån där polynom ekvation, så de kan reduceras till såna här som är lätta att uttrycka i Python kod. Och det här är återigen kommer från data science. towardsdatascience.com, de här bilderna. Och sen har vi hela gradient descent-algoritmen här, där vi har vissa parametrar, så epsilon är det liksom felmarginal där vi vill hamna. Så det är ett magiskt tal som också kan användas. Sen learning rate är någonting som betyder att man vill, alltså hur stora steg man gör, och resultatet kan variera väldigt mycket på grund av learning rate. Så om learning rate är för stort, så då kanske, om det är för litet, så då approximerar man väldigt, väldigt långsamt, det behövs många iterationer. Om den är för stor, så då blir, kanske hamnar man liksom på andra sidan dalen och inte kommer till botten. Så det kan man också reglera med epochs, som betyder bara hur många gånger man itererar. Och ja, man kan leka med det här med olika datamängder. Så här är ett minimalt exempel, så det här är kurvan
eller punkterna 1, 3, 2, 5 och 3, 7. Och man kan redan se att det är ekvationen u lika med 1 plus 2x. Okay. Men när man approximerar det här på det här sättet så hamnar man någonstans lite under 1 för den här och lite över 2. Och sen när man approximerar mer så kommer man lite närmare. Och som sagt så kan vi lova en exakt lösning i labb 3 för detta. Så eftersom alla de här AI-resultaten är approximativa och alltså inte exakta så är utvärdering viktigt. Och grundläggande för det här är att man har en skillnad mellan test och träningsdata. Så man, i beväpnat lärande så brukar man dela upp datan till träningsdata som används när man bygger modellen, till exempel datan med spam, mail och icke-spam. Och sen testdata som används för att testa modellen. Och det typiska är att man har den här spam och icke-spam och sen tar man isär en del av testdatan som man inte tränar med. Alltså att testa med träningsdata är fusk och säger nästan ingenting om modellen. Så det här är kanske trivialt, men det är ofta ett fel som man gör i om man inte tänker på det. Till exempel om man använder Google Translate. Och jag har sett artiklar där man har testat med någon känd text från litteraturen. Och sen är man imponerad att översättningen blir så bra. Så då är det, vi vet inte, men det är mycket sannolikt att, eller ja, kan hända att faktiskt just den här litterära verket och dess översättning har varit med en del av Googles träningsdata eftersom vi inte vet det. Så det är någonting som man ska komma ihåg när man testar AI-systemet, att det man ska, ja, det här är inte garanterat att man inte testar med träningsdatan, men förstås när man bygger egna system så då kan man veta det exakt och måste följa den här regeln. Sen finns det också det här problemet med overfitting, att man bygger en modell som är lite för bra för träningsdatan, men väldigt dålig för all annan data. Det finns mycket om just detta i till exempel Googles crash course och hur man kan undvika det. Så ett sätt att utvärdera många av de här många av de här teknikerna är så kallat precision och recall. Så precision frågar i stort sett hur ofta är mail som vi har klassat som spam verkligen spam. Så man delar true positives med all positives. Och man vill förstås ha en så hög precision som möjligt. Och sen recall är att hur stor andel av spam jag fångar. Återigen, det jag fångar är true positives, men det är delat med alla true positives plus de false negatives, alltså så de mail som är spam, men som jag inte har fångat. Och det finns ofta en trade-off mellan det här precision och recall, som man kan höja precisionen men får mindre recall och tvärtom. Och bilden här är från Wikipedia. Okej, så nu har vi lite så där summariskt gått igenom olika AI-tekniker och frågor. Och vi återvänder nästa gång till liksom mer fokuserat arbete med Lab 3. Men redan nu så kan jag tipsa någonting, speciellt om ni är intresserade av det här AI-området. Så det finns ingenting speciellt i boken den här gången. Men det här Elements of AI är en väldigt bra kurs att rekommendera, som finns på nätet och gratis och finns på svenska också. Så
den är för liksom den allmänna publiken, så man krävs inte inga förkunskaper i vare sig programmering eller i matematik, men man får intuition om de här sakerna. Googles machine learning crash course är också väldigt bra, lite mer avancerat men också väldigt tillgänglig. Men den är riktad för deltagare med bakgrund i Python och den använder TensorFlow i övningar, så koden kan lätt bli lite mer komplicerat än vi har sett här. Men det är en bra utgångspunkt för att man ska göra experiment där. Den här berömda artikeln A Plan for Spam finns på nätet och där finns också ganska intressanta resonemang om i allmänhet och mellan statistiska och regelbaserade metoder. På dagens QA-sessions så ni kan gå igenom de här exemplen och övningsfrågorna i de i Elements of AI, så jag har givit länkar här, så det är kanske roligt att gå igenom de här. Men det finns också annat som man kan göra, så kanske från boken så har ni kvar några matematiska formler och algoritmer som vi inte har hunnit med innan på QA-sessions, så det kan man välja att göra. Och från slides så att ha Python-definitioner av de här begreppen, så det är alltid en bra övning. Och sen testa med några exempel som man kan kanske utnyttja lab 1-resultat här med relativa ordfrekvenser. Och om ni har tid så då finns den här i GitHub, så här aiexamples.pu med de där två enkla algoritmerna. Så om man kan till exempel testa det här spam-filtret med ett riktigt spam-datasätt som är länkat härifrån. Och om man har mycket tid så kan man räkna precision och recall, och sen kan man också försöka förbättra det med de här olika förbättringarna som Paul Graham föreslog. Men det här var allt för idag. Så vi ses igen på måndag.